Jag kommer att passera här nu så att du kan bara ta det lugnt. Bara chilla. Just chill. Hej hej. Tjena tjena. Tjena tjena. Jag bara går förbi här nu. Nej okej. Så hej då. Hej på hej. Det är lite irriterande. Det är inget att vara irriterad, det är bara örnman på vandring. Intressant möte med älgen där. Jag ska fortsätta och forcera till Adolfström nu så att jag kommer att vart här. Ja, vi har tagit lite smällar här. Så jag är något tagen av stundens allvar här men fortfarande vid gott mod så det blir nog bra. Aha. Det är mycket mygg här. Sådana där myggnät. Hatt. Ultralätt myggnät som jag har. Kan varmt rekommenderas. Jag kan visa den. Tjena, tjena. Den kommer i en sån här liten påse. Alltså det här är verkligen ultralätt. Det tar inte stor plats. Det här är Sea to Summit. Och hej hej. En sån här. Alltså väger inte mycket kan jag säga, men bidrar med så otroligt mycket trivsel på såna här turer. Man får ju gärna ha keps. Då åker den ut en bit från ögonen så blir det riktigt trevligt. Kan verkligen varmt rekommendera. Mygghatt från Sea to Summit. Good shit. Kan man bara packa ner den här när man inte använder den. Så. Så, nu är rasten slut mot Adolfström. Vi bara ser så att det inte är vänt. No. Tack så mycket, säger vi till stugan här. Och det här var riktigt trevligt faktiskt. Välbehövligt. Nu är det varmt. Varmt och skönt. Jag har myggnätet här i beredskap. Jag gissar att det kommer att behövas så småningom här. All right. Adolfström 11 kilometer. Klockan är 6. Vad ska vi säga? 9. Jag var senast framme. Och ja, då har jag inte så mycket mer att säga just nu, känner jag. Nu ska jag bara fokusera på att röra mig
framåt. Där finns det en tältplats. Så jag har kanske kommit upp max 1 kilometer från stugan där. Riktigt fin tältplats. Kan hämta vatten från älven här. Jo, där är älgkon och där var kalvarna. Välkommen till vildmark. Bäverholmen 1 kilometer, Adolfström 9. Intressant möte med älgen där. Två kalvar inblandade. Jag tenderar ju att bli lite irriterade när man går för nära kalvarna. Jag såg inte dem, de var ju alldeles där i, låg och chilla där i buskaget helt enkelt. Så kan det vara i vildmarken. Man är ju här på inte bara sina egna villkor, utan det är ganska mycket andra krafter som dominerar här också. Det kan vara värt att lägga på minnet. Man kan ju ta den där båttransporten där annars om man vill korta ner den här vandringen. Och så slipper man gå. Jag tror man sparar in typ 8 kilometers vandring eller någonting. Jag står i kartan där. Över den här sjön Iraft. Från Bäverholmen, alltså här till Adolfström. Men jag ska inte ta någon båt nu, utan jag ska fortsätta med min kvällspromenad. Får vi se vilka vilda djur jag stöter på härnäst. Här borta har vi värdshuset. Är det här båttransporten? Det ser fin ut. Här har vi lite skyltar. Ja, så det här är ju Bäverholmen då. En 5 kilometer vinterled till Adolfström och 8 kilometer sommarled. Iraftdeltat. Tältplats.
Bastu finns att hyra. Så man är ju nästan lite sugen. Men ja, hade jag inte doppat mig där i sjön hade jag fan bastat. Men jag ska fortsätta och forcera till Adolfström nu så att jag kommer att vara här. Båt, transport en person efter klockan 19.00, 550 säk. Ja, men jag kan gå 8 kilometer, jag vet inte hela vägen. Behöver inte betala 550 spänn. Ta några genvägar. Fast det kan man ju göra om man vill. Man känner att man är sliten. Ja, ska vi se var fan ska jag. Kanske hit. Ja. Här är då värdshuset. Jag tror de håller på att röka fisk. Det luktar jävligt gott faktiskt. Jag får äta frystorkat istället. Det är bra. Fina stugor. När jag är så här på ensam vandring så är jag inte så jävla kräsen, men hade man haft sällskap med så hade man ju faktiskt kunnat ta och njuta av sådana här faciliteter och tillbringa lite extra tid här längs leden. Jag kan tänka mig att det kan vara riktigt jävla trevligt att tillbringa en kväll och en natt här, basta på kvällen där och så sen chilla i stugan och sen ta båttransporten där. Verkligen så här lyxa till det. Det hade nog säkerligen varit riktigt trevligt. Ja, jag fortsätter med min solovandring här och käkar frystorkat. Njuter av myggen. Man har ju lite sällskap i alla fall. Det är ju alltid någonting. Nu har vi ett sånt här magiskt scenario här när vi har en helt vindstilla och jättevarm kväll i en tät skog med djävulusiskt med mygg. Så här gäller det ju att klä på sig då så att man har myggsäkra kläder men ändå så att man inte svettas till döds för att så att säga ro hamn den här skogsvandringen till Adolfström nu, om man väljer att inte ta båten där. Om jag hade haft på mig en tunn merinoullströja nu, då hade jag inte kunnat stå så här och prata till kameran, för jag hade blivit sönderbiten. De hade bitit sig igenom den tunna merinoullströjan. Jag testade för skojs skull merinoullströjan där, underställströjan som jag brukar sova i, och myggen bet rakt igenom den och det blir riktigt otrevligt faktiskt. Riktigt otrevligt. Så här gäller det att ha heltäckande kläder. Det hjälper inte med myggmedel och sånt där. Så är liksom det räcker med att jag har händerna bara så attackerar de direkt. Så här gäller det att ha någonting som är tillräckligt tunt men som ändå står sig emot myggens lilla snabel så att den inte går igenom. Och det fungerar alldeles utmärkt med den här löpartröjan av märket SOS från Stadium, tack och lov, och sen en sån här ett myggnät. Så då har vi safe och det går alldeles utmärkt att ta sig fram här. Nu fortsätter vi framåt här mot Adolfström.
Så jag har ju promenerat här nu längs stranden här. Längs Iraftsjön. En bra bit. Och jag passerade en tältplats för kanske ett par kilometer sedan. Och den var väldigt fin, men jag tycker att den var ju nog så långt ifrån Adolfström. Så jag fortsätter att promenera här längs stranden. Och nu letar jag aktivt efter tältplats. För nu har jag inte så långt kvar till Adolfström. Max, vad ska vi säga, 2 kilometer. Yes. Helvete vad jävla halkigt det var. Shit. Satan vad smarrigt det där var. Så nu har jag hittat en perfekt tältplats här. Där är sjön. Så det är alldeles vid sjön här. Det blir perfekt. Nu är klockan 8:15. Och när jag bara slår upp tältet, fixa lite kvällsmat och ta kväll. Oj så härligt. Oj så härligt. Jag är alldeles i närheten av Adolfström. Det kanske är bara 1,5 kilometer dit. Ska jag slå upp tältet. Så. Nu är allting i ordning här. Nattgästen här, Örnman. Fan vad skönt. Dags för kvällens sista videoklipp här. Nu har jag krupit ner här och ska bara käka lite kvällsmat. Jag har en sån här chokladmüsli som jag tänkte spetsa med proteinpulver med chokladsmak. Och se vad det blir av det. Här håller det på och puttrar för fullt. Nu ska jag bara ta och fixa det där och käka och sen är det lights out. Det blir ju lite improviserad content creation här nu för att jag har ju pajat den här selfie-pinnen. Så nu blir det vad det blir. Nu får jag hela tiden hålla den i ena handen. Så kanske inte blir lika mycket filmat här framöver. Jag har också klippt sönder en av mina tånaglar lite grann så jag blöder och så jag trampar sönder mina Altra dojer snart. Tyget börjar lossna. De har ju hängt med på ett antal maratonlopp plus Kebnekaise upp och ner och många promenader så de börjar som har gjort sitt. Så jag är något tagen av stundens allvar här men fortfarande vid gott mod så vi har tagit lite smällar här men här blir nog bra. Yes. All right. Ses imorgon.